Calcio al Corso 62. Allting på plats. Det är Varese-röda behållare till servetterna och det är Hamilton till höger, till vänster för er. Abizzo på andra sidan. Vi har laddat upp med Chupa Chupa. Eller hur är det med det, Abizzo? Det har vi gjort. Bombola-klubban alltså. Väldigt vanligt i Italien. Intressant ämne. Det är så man kommer i form helt enkelt. Kan vara så. Ja, det är bra. Form kan vi ju fortsätta på den inslagna vägen. Och tittar man ju bortåt Hamilton till här, för det finns ju en del lag som visar besynnerlig form i alla fall, får man väl kanske tycka att ditt Inter visar. Eller så är det här bara det vi har pratat om, att Leonardo är kanske inte kapabel. Men börja med att berätta, vad har du sett i de här två tunga förlusterna, får vi väl ändå kalla. Vad har ditt Inter gjort för någonting? Ja, till att börja med måste man säga att det här är ju i mitt Inter-liv en av de tyngsta veckorna. Både en förnedring i Champions League plus en ordentlig käftsmäll i derbyt. Men vad har vi sett? Vi har sett ett obefintligt försvarsspel utan en ledare. Vi har sett egentligen två delar av ett lag. Ett som anfaller och ett som ska försöka göra något som kallas för försvarsspel. Ja, man är också en kanske lite en envis tränare som tror att okej, det funkade inte i derbyt mot Milan att köra med sin 4-2 fantasiuppställning. Men jag ska testa det mot Schalke som jag förmodar är en sämre motstånd. Jag lider med Baresi, en gammal försvarsgeneral som får se sånt här. Så han måste ju sova riktigt dåligt på nätterna. Jag funderar lite grann på Leonardo här, vad han, alltså för det första så trodde jag att har man spelare av Cambiassos kaliber så är inte han per definition kittet och svaret på det du sa. En del av laget anfaller, den andra delen försvarar. Fixar inte Cambiasso det egentligen? Eller brukar han inte göra det? Eller hur kör du på det? Jo, han gör det, men man får inte glömma bort att han och Motta har bollats runt mellan olika positioner. Cambiasso har en mer utgångsposition från vänster nu och Motta står mer i mitten. Sen har man försökt ändra om lite och så har man bytt tillbaka. Jag tror att han ser sliten ut nu också. Han är ju ganska stor, tung, kanske inte den snabbaste, men han får täcka upp så mycket ytor. Och vårt Inter idag, jämfört med förra, det är ett ovanligt långt lag. Det är jättestora ytor mellan lagen. Cambiasso, man kan tycka också, han kanske borde ändra om på sitt sätt på planen, men ja, jag vet inte. Jag har inte sett ledningskapen från honom heller. Jag hade hoppats att kanske spelarna skulle ta tag i med det här fungerar inte. Men tittar du på matchen så ser du Baresi fram och pekar och vill göra byten under matchen om man ser på Skys visning då var matchen. Men det blir inga byten. Sen tror jag också att Leonardo är för feg för att byta ut vissa av de här nyckelspelarna som då Mourinho gjorde tidigare. Han har ju bänkat ett tå. Det kan du aldrig se Leonardo våga göra. Jag tyckte just det du säger, att Baresi var någonstans där i bakgrunden. Jag la upp en krönika och valde själv bilden då, som jag tyckte var väldigt rolig. För där är precis det som du säger, att Leonardo står i förgrunden och sen 3-4-5 meter längre bak, där står Baresi och gestikulerar. Men ja, han nådde ju inte ända fram i alla fall, så mycket får vi konstatera. Det kan vi konstatera framförallt. Men alltså, en viktig punkt är ju också att vi har spelat med ett mittlås som inte fungerar. Det är där man kan tycka att de borde gått in och gjort något. Enskilt är både Christian Kivu och Andrea Ranocchia duktiga fotbollsspelare. Men tillsammans så leder att mittlås, det fixar man inte. Och i Schalke-matchen blir det så uppenbart. Ingen kommunikation, Kivu går på höjdbollarna när det borde vara tvärtom. Ingen kommunikation för whatsoever, flera gånger. Båda mål, eller flera mål, när Ranocchia gör självmål, är ju faktiskt Kivus mål också. Han blir grundlurad av Raul och tar 10 meter högre upp. Lämna en yta bakom sig. Men ingen kommunikation, tyvärr. Kanske är det, vi ser här då att Ranocchia blir sänkt på samma sätt som Bonucci blir sänkt av fel sällskap. Vi har pratat om det tidigare i Juventus, att det är inte idealiskt för att ta sig sen nästa steg och etablera sig i storklubben. Nu får Ranocchia sällskapa med Kivu och det har ju inte sett bra ut, så mycket kan vi konstatera. Det är onekligen långt att gå från Bari Puglia direkt in i en kvart i Champions League. Det är talang eller inte talang, det är ett långt steg att ta liksom. Och ska man se att just till Inter-matchen då, som ni sa med Cambiasso, jag tror att såg man med Mourinho så hade han en lite dynamisk roll. Han hade liksom mittcirkeln upp, ner,
Nu var det han drev upp till mittfältet, släppte bollen och så skötte de sitt. Så sjönk han ner. Så ni inte försvarade, då hade de liksom sex spelare på rätt sida boll, men de hade ingen som stötte. Så de sjönk och sjönk och sjönk, pressade, klev upp ett steg, sjönk. Och... Så Leonardo har avlövat Cambiasso någonstans, är det du säger? Han är mer intresserad av Motta då i en mer central roll, är det så vi ska se på det? Han föredrar Motta där. Ja, så ser jag absolut på det. Och jag tror han har tolkat Cambiasso fel också. För ser man föregående säsongen har Cambiasso även varit en hyfsat produktiv målgörare. För han har ändå fått vara med uppåt. Och följer han med upp, då kan han starta försvarsspelet lite tidigare. För Inter har ingen försvarsspel på offensiv plan. Det är helt obefintligt. Ingen press. Ja, det är hårda ord det här med Leonardo. Jag kan bygga på lite. Att säga att man inte har en press tycker jag inte stämmer. Problemet är bara att man har inget samspel mellan anfallslinjen och mittfältet. Du ser ofta i tå, trycka på, pressa högt upp. Snyder kommer med lite och en till. Men sen är det glappet. Så de blir hela tiden överspelade. Där ser man mycket. Och då, man orkar göra det där ett par gånger som anfaller. Men när man märker för tionde gången, det här lönar sig ju inte. Jag slösar bara energi. Då fortsätter man inte att pressa. Så att, men också man ska komma ihåg att Benitez, när han tog över Inter, ville ha Cambiasso högre upp i banan också. Cambiasso är en duktig målskytt för att vara ett anker också. Men någonstans här så, jag vet inte om han tycker att med sin rutin borde han kunna lätt gå ner och ta den ankarrollen igen. Men i den här säsongen, ja, jag vet inte, han cirkulerar runt. Du lägger ju fram det på ett bra sätt där. Förut var han ju verkligen central. Han tog ju perfekt ytan framför mittlinjen. Alla instinktsnät in bakåt. Han stod alltid på rätt plats. Det finns ingen som är där idag. Mm. Det låter ju som att det här är relativt enkelt ändå att fixa till. Om man nu ska använda någon slags kliché då. Va? Men det låter ju inte som att det här är några oöverstigliga grejer. Alltså det här låter som att vi ser en taktisk övning på en väldigt, vi kallar det låg nivå eller? Ja, alltså man får inte glömma bort heller. Jag har bara hört vänner till mig berätta att inför den här, eller med intervjun innan då, som Leonardo gör efter förnedringen mot Milan, så frågar de, ja, men kommer du göra några förändringar då till, eller vad säger din fotbollsfilosofi? Han säger, jag ändrar inte min fotbollsfilosofi. Bara där gör han en markering om att, ja, ni får tycka vad ni vill, men jag kör vidare, jag tror på det här. Men det visar sig att han fick ju bita i sura äpplet ännu en gång. Och spelarna är väl väldigt uppenbart att de tror inte på Leonardo. Så måste man väl ändå, alltså det har varit skönt att hänga med honom absolut, men de märker att lagbygget Leonardo håller på att bygga, det håller inte. Nej, det så känner jag också. Han var bra att komma in efter Benitez för att liksom ändra motivationen, men jag tror de ser också den stora skillnaden mellan honom och Mourinho till exempel, just med de klara direktiven, vad man ska göra för någonting och sådana saker. Här är det lite upp till den enskilda individen, kanske inte bara för anfallen utan nästan för alla att klara sig själva. Branca fattar ju det här, fattar Moratti det här? Jag vet inte, jag kan garantera det, Branca har en lista klar. Alltså han har en lista på ersättare som han vill lägga fram i rätt ögonblick. Men jag har svårt, alltså Leonardo och Moratti, de har lite en sån här kärleksaffär som går längre tillbaka också. Jag har svårt att se honom, kicka honom nu. Eller efter. Jag tror faktiskt han får ett år till, tyvärr. Det är verkligen inte bra för dig, för att det blir inga titlar nästa säsong då. För det är ju nu som titeln ska vinnas då, har väl vi konstaterat här tidigare. Ja, så är det ju. Jag instämmer helt med vad du säger. Mm. Branca fattar, Moratti fattar kanske inte. Hur ser du på det, Abizzo? Ja, de har ju gått ut på IK Real Sport idag och sagt att det var en derby spagnolo över tränarrollen. Det tyckte jag var jättekul. Ja, det kan jag tycka verkligen också. Just att nu är vi där på Mourinho igen och så Pep som har varit i Italien och figurerat lite på obskyra platser. Och Moratti gick väl inte ut och dementera eller bekräfta dem, utan han var ju lite så finurlig som han brukar vara. Och jag vet inte om Leonardo får. Han har 7 matcher på sig i ligan och bevisa att han ska vara kvar nästa år, tror jag. Det är ju lite snack om att han kan få en Mercato-roll också, att det skulle, men det blir ju ändå någonstans en reträttpost, tror jag. Vi ska titta mer på det i del 2.